som en väg in, alltså Alexander Eksén. Och upplever du att det är lite för lätt för före detta spelare att nå toppen som tränare? Jag hade ju bara dåliga tränare, annars hade jag varit världsklass också. Så är det ju. Men det är klart att det är så. Många tänker ju att är man bra fotbollsspelare så är man bra tränare också. Och det är klart att de får en gräddfil och får en chans. Men det är också många som ryker efter ett uppdrag för att det är för svårt. Man har inte ledarskapet, man har fotbollskunskapen, men man har inte ledarskapet. Och ledarskapet för mig är kanske 90% av en tränare idag. Holland upplever jag har en annan tradition. Vi ser att de gärna går ner och jobbar i ungdomslagen. Varför har det blivit så där, tror du? Dels att de fattar att det är viktigt och att det är bra. Men också så fattar ju spelarna att de kommer få chansen. Till exempel i Ajax där. Vi var faktiskt där i helgen och tittade på Ajax Volendam med SEF. Och det är ju bara kändisar som springer runt på den där arenan. Liksom gamla storspelare. Men det är klart att om du får en 150 000 i månaden för att träna 15-årslaget, då är det okej. Och för de andra, då är liksom 25 000 att gå ner och köra Vasalunds 15-åringar, då tycker man inte att det är värt det. Liksom så. Så att det har jättestor betydelse vad det är för liksom tanke bakom och vad man kan bidra med. Och jag tror ju att svenska klubbar har mycket att jobba med här. Det är klart att vi ska ta reda på all erfarenhet som vi har från stora spelare, men också att de får lära sig arbetet, för att det går inte att skynda på det, utan man behöver vara där nere i juniorlagen ett tag, tror jag, för att förstå helheten vad det är. En del brukar ju också säga att en tränare som inte har erfarenheten från den högsta nivån kanske inte riktigt fattar vad som krävs på den högsta nivån. Finns det någonting i det att man saknar den insikten? Ja, såklart. Och då kommer vi återigen att det är viktigt med vilka du har runt omkring det. Mourinho tycker jag har ju alltid varit överlägsen, för att när han har kommit till något lag så har han alltid sparat den från den föreningen. Och den killen är ju beredd att dö för Mourinho, för att liksom han känner sig utvald och så. Och då kan man också förklara saker, hur det fungerar här på till exempel, om man säger England, tar du där vid jul och nyår. Det går liksom inte att förstå för en utländsk tränare vilken belastning det är, vilket påfrestande det är och sådana saker. Då måste du ha någon som har varit med och gjort det. Men det tror jag också att det är svårt att bli en vinnare om du inte är en vinnare, om du förstår vad jag menar. Därför att om jag till exempel gjorde en bra träning här i Örebro och liksom verkligen kände så här, fan, idag satt allting, jävla bra vi var. Så kom det någon som hade vunnit någonting och kanske sa att det var bra liksom, men vi behöver snäppa upp lite till eller göra lite mer av det här och sådana saker. Så man behöver kunnigt folk runt omkring för att man ska kunna bli en vinnare. Men Mourinho är väl en av dem, vad ska man säga, som inte har så stor karriär som spelare, men som ändå är känd som att vara en riktig jävla vinnare. Så att det är klart att det går, men man måste ha mycket duktigt folk runt omkring. Vilka egenskaper skulle du säga, innan vi släpper dig vidare då, är viktigast att bära med sig som tränare? När man är ny så är det väldigt viktigt att man är lyhörd, vilket är det svåraste, för man har aldrig varit bättre tränare än när man börjar egentligen. Då kunde jag allt. Jag visste exakt hur man skulle träna och spela och alla kunde dra åt helvete. De har bara gjort fel. Men sen så ju längre man höll på, desto mer fattar man att man kan ju ingenting egentligen. Och det tror jag är det viktigaste, att man är nyfiken, man vill lära sig, men också att man lär sig vad dina styrkor är och sen fylla på med de svagheter man har så att någon annan gör det. Det tror jag är jätteviktigt. Och ledarskapet är, som jag säger, det är så otroligt viktigt. För det spelar ingen roll om du inte får med dig laget, om du får med dig spelarna, så spelar ingen roll hur bra i fotboll du är eller hur många powerpoints du visar eller hur många timmar du går igenom saker om man ska göra. För vill inte spelarna jobba för det, då är det över liksom. Så att ledarskapet, det är väl där jag tror de flesta går bet på. Och i topp där, då är det Ancelotti som är överlägsen på hur han behandlar och jobbar med folk. Sådär. Så att, det är väldigt sällan du har hört någon enda spelare säga att han är dålig. Så det gäller att vara smart där. Det är ju intressant lite där, tänker jag, på fortsättning lite det här. Liksom hur mycket är det liksom en sjukdom, barnsjukdom fortfarande sen sommaren 2008 när Laporta tillsatte Guardiola? Att det liksom, sen har det ju skett liksom innan med Ancelotti och så vidare, men det tycker jag som gav någonstans i relativt modern tid och senare år som någonstans en spinneffekt någonstans, att det är väldigt många
tidiga spelare, alltså tidigare spelare som får chansen väldigt tidigt. Liksom. Mm. Jag upplever också här med de största klubbarna många att de tränare, alltså i och med att det, som det har skiktat sig i Europa ganska mycket, att det uppdraget i de största 15-16 klubbarna är ganska väsensskilt på vissa sätt från i många andra. Att prestera bra i kategorin under leder, det kanske är fel, men det, jag upplever att det leder inte lika ofta till att man får de jobben, utan de tenderar ju nästan snarare att gå till gamla spelare eller inom organisationen på något sätt. Eller byta med varandra bara. Mm. Att det där liksom, att Chelsea tog till exempel Potter nu, liksom, kändes ju som en trendbrott i det avseendet, där man, jag tycker vi kan ha hur många som helst. Barcelona har väl varit i en sorts särställning där nästan, med Koeman och Xavi och så vidare. Koeman hade ju liksom en ganska rutten meritlista på slutet, och ändå, istället för att ta en av tränarna som har precis rätt bra i Europa och nått någon sorts relativ framgång. Men det är väl för att de upplever att... De provade väl lite med Valverde och sätta igen förvisso, ja förvisso. Men jag menar, Mina var ju också inne i den snurran. Precis, med samma idéer liksom. Att man tycker att, så här, att det är så få tränare som har bevisat att de klarar den här världen här uppe. Att vi håller oss och letar runt här. För där, visst, det var bra där nere, men det är bara min upplevelse. Men jag måste bara säga att det finns ju... Det här vi pratade om många tidigare, och jag vidhåller fortfarande samma sak, att det finns ju en logik i att du tar de storspelare, för när det blir rätt så blir det bäst. Mm. Vi ser ju, de största tränarna ser nästan alla spelare på den högsta nivån på något sätt. Inte alltid, det finns alltid undantag. Men, så att det är ju rimligt att göra det. Det finns en annan aspekt vi också pratat om tidigare, att det är ju mycket lättare mot supportrar att säga att han ställde Steven Gerrard än ta en väldigt bra championship-tränare, som egentligen kanske är intressant. Och sen är det tredje, och det tycker jag också, det är ju sådana axelar rätt i det här med. Och det känner jag liksom, nu höll vi på samma sak med AIK. Och jag kan säga att jag har tränat ett bredd lag pojkar. Alltså det har fan varit jävligt bra, för att man måste vara liksom tydligare när man spelar med ungdomsspelare. Du måste liksom ventilera det. Det är svinviktigt. Det är därför Holland, Spanien också, de är väldigt duktiga på att fram storspelare till tränare. Jo, för att de går ner och får göra grovjobbet lite. Det är extremt viktigt att inte slänga in dem för tidigt liksom.